Hur mycket pratade du med hans familj? Jag pratade med dem. Jag pratade framförallt med hans pappa och med hans syskon. Men mest för att bekräfta och fördjupa och få möjligheter att ställa bra frågor till Zlatan. Men själva grundtanken var ju att det inte skulle vara en objektiv bok som tog upp alla aspekter. Utan det här var första gången vi skulle få Zlatans röst. Så att Zlatan var min dominerande källa och skulle vara det. Men jag blir lite nyfiken på i alla fall, vad sa hans pappa? Alltså, ja, vad berättade han om sin son? Han måste ju vara oerhört stolt. Och... Jo, nej, men jag fick många historier med pappa när han kommer in i rummet där var ledningen för Malmö FF är, och de vill inte ge Zlatan någon procent på en eventuell övergång, och pappan skriker: är min son en häst? Är min son en häst? Varför behandlar jag fick mycket sånt. Var det hans pappa som berättade det? Eller var det var hans pappa som berättade det. Så att jag fick mycket av det. Men framförallt fick jag ingångar till Zlatan. Alltså jag lärde mig, dels genom att läsa och genom att lyssna på. Helena bjöd mig ofta på lunch och sa att du måste fråga om det. Och det hjälpte mig mycket. För att Zlatans historia var liksom inte utkristalliserad än. Man ska veta att det här är en kille som är intelligent men har ägnat all sin analyskraft åt att titta framåt. Hur ska jag fixa den här tränaren? Hur ska jag fixa nästa match? Alltså han är inte som vi andra kanske ägnar sig åt och undrar varför är jag som jag är. Det har jag inte haft tid med. Det fanns liksom ingen så... Fast det är så lite om det i boken också. Han säger ju ofta sådär, till exempel när han varit arg på någon och kommit i konflikt. Så berättar han varför han blivit så förbannad, men samtidigt säger han såhär: ja, jag kanske inte själv gjorde det bästa och jag tänkte så då, men jag förstår nu att kanske... Det känns lite reflekterande, tycker jag. Nej, men det är reflekterande. Men det var, alltså för första gången så kunde han börja reflektera om varför han hade blivit som han blir. Han kunde bara se tillbaks på sitt liv. Han kunde bara berätta, och det tror jag inte man gör ens med sina nära vänner. Då berättar man liksom vad som händer. Det, liksom, det är en unik sak att sitta där och liksom dra sitt liv. För det är det som är så fantastiskt med berättandet för oss alla. När vi berättar så förstår vi. Vi ser nya trådar av vårt liv. Man kan säga till och med att vårt liv skapas i berättandets stund. Och därför ska man säga att vårt liv, även vår förflutna, förändras. Hade Zlatan berättat den här historien för 5 år sedan så hade det sett annorlunda ut. Och så är det att varje fas vi går igenom, jag läste någon som sa att det är aldrig för sent att få en lycklig barndom i den meningen. Att det är aldrig för sent att få sån perspektiv att du ser barndomen på ett nytt ljus. Jag tänkte på, boken börjar med en hel del bilder som man kan titta länge och väl på. Det finns ingen bild på hans mamma där i. Nej, det var en bild med på hans mamma, men av olika skäl åkte den bort. Så att jag har ingen bra svar på den frågan. Det var otroligt schackrakande med de där bilderna i sista stund i den allmänna våldsamma paniken. Så det var inget liksom... Nej, det är ingenting beslut, men det kan vara ett önskemål för hans mamma. Men det var inte så att hon skulle skyfflas undan på något sätt. Nej. Innan du träffade Zlatan så antar jag att du hade en bild av honom som vi alla har och sådär. Vilka fördomar har kommit på skam sen du har lärt känna honom? Nej, men framförallt att han är liksom en allvarlig och intelligent person som verkligen vill förstå, och att han också är kaxig när han själv var kaxig, men att han hela tiden med mig, fan berätta, hur gör man? Hur skriver man en bra bok? Hur ska man ha det? Du vet, och sådär. Och han till mig, ska vi satsa på de där finsmakarna? Eller ska vi, du vet, han höll på sådär. Vad behövs? Och det gjorde det så lätt. Liksom, att han inte försökte. Det kan man ju tänka sig vissa som försökte. Liksom, vad fan, skriva det där skitet. Utan han, och hela tiden så pratade vi om. Vi ska inte lämna ut någon i onödan. Till exempel var en syster som gick på narkotika. Och då var han verkligen intresserad av, för att säga, men jag skriver inte det här för att lämna ut henne, men det är relevant för din historia. Vi förstår en del av dig genom att din syster är trasig på det viset. Och sådana frågor var han så intresserad av. Han höll på med det. Om och om igen. Så att han är en oerhört reflekterande person. Och ibland, jag tror faktiskt inte man kan bli idrottsstjärna på den nivån om man inte är väldigt intelligent. Och ibland ska jag säga, när han berättar om transferspelen, det är då han är som mest glänsande. Och skiljer sig från andra fotbollsspelare. Han försöker inte försöka. Han berättar precis hur det är. Då är han så jävla kvick. När han drar sina dealar så är det 20% där. Jag hänger inte med. Där är jag bara. Tack. Så att det är en mattebegåvning. Mm.
När fick man se, eller alltså ömhet och ja, du vet, man öppnar upp sig. Han är ju ofta, som du säger, alltså försöker i alla fall visa macho och aggressivitet och sådär till en början. Nej, men han är ju, det fanns hela tiden den där känslan, hela tiden lärde sig vad jag gillade och ville ha. Till slut fick jag till och med ett glas vin där och sånt där. Men hela tiden så undrade han, när jag fick ner min familj, och då är han så otroligt snabb bara, kan jag boka åt mig. Och du kan tänka dig bara när jag går in på restaurangen och det står så här, Friends of Ibra står det ju där så. Ah, welcome! Alla dörrar öppnas. Så han är oerhört generös? Han är oerhört generös, för han var oerhört fin helt enkelt. Mm, mm. Och han visste att han var hopplös med den jävla fotbollen. Så att ibland så sa han, jag vet att jag är hopplös, jag ska bort. För då låser vi in fotbollsspelarna i Italien innan. Sen kan man träffa dem innan eller efter matchen. Då pågår matchen lite. Så då fick jag ibland flyga hans privatplan och sådär. Då fick det tid. Och det var ju lite coolt möjligtvis. Berätta. Nej, men då satt vi där uppe och då är man ju alldeles ensam där. Det är hans pilot, piloten och styrman som sitter och slattar ner där. Och då har vi... Och vad pratar ni om då? Pratar ni då hela tiden om boken? Eller? Ja, jag minns till exempel när vi flög till Cypern. Han skulle spela med landslaget där. Då han berättar att Maxi blev svårt sjuk efter födseln. Och då blir han verkligen rörd. Men säger samtidigt, det här kan man absolut inte skriva om vi inte får okej från Helena. Och då är det någonting som händer för att vi är liksom helt isolerade och sitter där uppe. Jag tror att överhuvudtaget det krävdes den tiden för att de här historierna skulle komma.